Okej, Dennis? Mm. 4, 3, 2, 1. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Nej, Dennis. Vi tar en. Okej. 1, 2, 3, 4. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Dennis. Alltså, kan du försöka att tona ner lite på just den här själva growlingen? Okej? Okay. Vi kör igen. Ja. 1, 2, 3, 4. Ja, vad tycks om det? Skitbra, Dennis!